San. I det spelet vi har så har vi ju en boll som vi flyger med. Absolut inget ont om bollar, men hade det inte varit roligare med en fågel? Jag tänkte visa hur vi kan utgå från en GIF-animation och eh, göra det här till ett helt annat objekt som vi flyger med. Jag har fixat i ordning en eh, massa olika frames på en fågel som flyger, en eh, tecknad fågel. och eh, Jag vill använda den här eh, frame-by-frame-animationen som eh, som boll helt enkelt. Jag vill ta och byta ut min boll mot den här Frame-by-frame -frame animationen. Jag går till min sprites-mapp och i sprites-mappen så drar jag in en ny mapp innehållande Bird images. Vi kan väl titta på hur de här framesen ser ut. Jag har en frame 0 som ser ut på det där sättet. Frame 1, 2, 3 och så vidare. På det här så kan vi då se en liten animation av en fågel som flyger och den där animationen vill jag använda mig av. Vi behöver göra en, en hanterare av de här olika framesen som finns här. Vi behöver på något sätt lyckas med den svåra bedriften att göra en animation av det här så jag skapar mig en mapp jag kallar för Animations. Till att börja med. Okej, vi har våra Bird-images här. Jag markerar alla Bird-images. Drar och släpper i scenen. Jag får upp frågan, vill jag skapa en ny animation? Yes! Och jag vill i animationsmappen mappen som jag precis gjorde skapa mig en Bird Animation. Spara det där. Så, vi har nu en animation på en fågel. Vi skulle kunna ta och trycka på play-knappen och se hur animationen ser ut. Om vi håller fokuset på animationen så ser det där alldeles strålande ut. Jag vill använda den där animationen istället för min eh, gamla player som jag har. Så jag döper om det här Frame 0. Jag döper om det till Bird istället. Okej, vad har vi då i våran Animations? Vi har en Bird animation innehållande en Frame 0. Jag döper om den här Frame 0 till Bird. Så då vet jag lite mer vad det handlar om. Våran börd ser ganska bra ut. Jag skulle kunna skala den lite upp och neråt och så men jag skulle vilja byta ut min boll som vi har där mot min fågel. Det finns en del olika sätt att göra det här på. Låt oss ta det lättaste sättet. Vad vill jag ha ifrån min player? Vad var det på player som vi har satt att det är en bra grej att ha. Vi har ju en Circle Collider, så det jag kan göra är att trycka på de tre prickarna där. Copy Component. Så jag kan tyvärr inte zooma in för då försvinner den där. Men jag säger Copy Component på min gamla player. Hoppa till min Bird och trycker på de tre prickarna uppe vid transformen där. Där kan jag zooma in i alla fall. Det funkar på några av de andra också, men långt ifrån alla. Under transformen, den funkar alltid, så trycker jag på de tre prickarna där uppe och väljer paste component as new. Kadunk. Då fick vi en kopia av circle collidern som var på min gamla player och den lägger sig nu på bird. Jag gör precis samma sak med min ridded body. Så på ridded body så tar jag och trycker på de tre prickarna Gå ner till Copy Component. Markera min bird. De tre prickarna uppe på transformen. Paste Component as new. Och jag har nu en Ridded Body på den här också. Det fanns en liten detalj till som vi hade på våran player som vi har lagt till, våran boll. Och det var ju vårat skript så jag skulle kunna antingen ta och dra skriptet till min son. eller vi kan göra på samma sätt som vi har gjort. Copy Component på skriptet in till bird och prickarna och säga paste component as new. Om vi nu tittar på våran bird så har birden utöver det här med frame animationer och sådana saker har den circle collidern, ridded bodyn och skriptet. Det här är strålande. Jag kan nu ta min gamla player, min gamla boll och helt enkelt ta bort den. Så högerklicka på den gamla playen och säg delete på den där gamla playen. Min bird ska ju nu mera vara min riktiga spelare så för att någonting ska funka så behöver jag tagga den här som bird, eller förlåt som player. Så jag ser till att markera min bird, min nya grej jag ska flyga med och tagga den som player för nu är det ju min bird som är min player. Jag kan då flytta min player vart jag vill ha den i min scen. Jag flyttar med pilarna där uppe, mina komponenter. Jag flyttar dem där och tittar ner i gamefönstret hur det ungefärligt ser ut var jag vill ha min bird någonstans. Bra, jag trycker på save och play. Jag kan flyga, jag kan flyga och det här ser jättebra ut. Jag tar och kraschar en gång. Och jädrar, fågeln börjar snurra. Okej, jag trycker på space för får den att flyga igen. Det där ser ju halvbra ut om jag får säga det själv. Att fågeln, <laughs> den ser ju inte glad ut när den snurrar där. Vi kan lösa det där problemet. På min bird, som är då ett objekt, under min ridded body så finns det någonting som heter constraints. Under constraint så kan jag klicka i rutor där den helt enkelt inte ska vara aktiv. Om jag, klickar ur, om jag sätter en bock till exempel i x-led så kommer den inte att kunna röra sig framåt. Den kommer att frysas i x-led. Om jag inte vill kunna åka uppåt och neråt så kryssar jag i den där. Z-led är den delen som har med rotationer att göra. Så i z-led vill jag frysa positionen. Sparar och testar en sista gång. Så där. fågeln flyger och mark och bakgrund och alltihopa repeteras. Vi tar och kraschar en gång. Och som vi ser, den rör sig liksom inte ur fläcken. Jag kan flyga uppåt igen, krascha igen. Och det som händer är exakt ingenting därför att fågans position är fryst i Z-led, det vill säga de här rotationerna som vi var med om alldeles nyss, de liksom inträffar inte. Så lite recap då. Det vi har gjort idag är ett arbete som ser till att det jobbiga var väl att få marken att upprepa sig. Vi gjorde ju att få bollen att åka uppåt, sånt har vi sett förut. Vi gjorde till exempel att kameran följer efter, sånt har vi också sett förut. Det nya i krocksvängen var väl det att få marken att upprepa sig. Att få huvudet runt det här med att flytta fram den bakersta markbiten hela tiden och lägga den bakersta markbiten längst fram. Det var väl lite nytt tror jag. Och eh, allt sånt gjorde vi genom att vi på kameran skapade ett barn och eh, det här barnet var en box och den box lägger vi utanför kamerabild så att säga. När någonting träffar på den här box som ligger ihop med kameran så kollar vi vad var det för någonting vi träffade på och hur stor är du kära vän och så tog vi och flyttade våran bit som vi träffade på och la den framför kameran så när, när kameran är här och när väl kameran filmar och kommer in på den här grejen som vi vill se på ja då finns den där helt enkelt så det var det vi har gjort idag en infinite scroller om ni ursäktar så ska jag sätta mig här och titta om det verkligen är infinit eller om det någon gång i framtiden kommer att sluta. Ha en bra dag! Hej på svejs!